här för tokigt projekt? Cobra Daytona. Cobra Daytona. Och när fick du för att du skulle börja bygga på sån här? Det började för 5 år sedan ungefär. Det tog cirka 3 år till att bygga bilen då. Har du? Ja. Och när beräknar du vara klar med den här? Den ska förhoppningsvis rulla på banan från mig nästa säsong. Det ska du? Ja. Och är det här någonting du har tänkt att seriebygga? Det finns ett intresse för det va? Från dig eller från någon annan? Från någon annan. Okej. Okay. 2000 timmar att ta fram. Det står i 20 mindre delar som gasvetsas ihop. Det är väldigt fin gaslåga för att aluminium har tendens att spricka när det blir för varmt. Och allt det här har du knoppat ihop själv alltså? Nej, vi är ett par stycken som hjälps åt.